tror jag lyssnar vad den låter för. Jag är inte alls så hög i skolan. Zooma lite. Micke, var det på tatueringen du skulle zooma? Mm. Vad ska du göra? Jo. Va? Precis. Är vi på film? Mm. Filmar det? Jag ska lägga ut den här på YouTube. Om Jesper ramlar på stolen. Ramla! Alltid rätt dum i det där. Jag vill göra sånt eller sånt. Jag vill ha med. Jag vill också vara med. Filma! Filma mig! Filma mig! Jag är med nu. Jag hann också med. Mm. Nervös framför kameran! Like this. You just sit like this. Vänta, ska du ramla på det då? No, you sit like this. Går du? Sätt en gång. Sätt en gång. Okej, nu. Nej, det här får vi klippa sen. Det var ju dåligt material. Mm. Och lägga till extra explosion. Lite verkligt. Smärta har vi i alla fall. Kitte. Lite verklighetssaker vi har här. Sen ska vi lite splashat blod och sånt där. Skit. Så blir det bra sen. Men jag har sett